man andas smuts och damm. Men direktörerna fick mer vinst i Spanien, så därför la de ner fabriken här som knäckte mig och som inte behöver mig mer. Det sägs jag är för gammal för att skola om mig och förbrukade all min kraft. Vi får nöja oss med det understöd som i flera år jag haft. Men om jag är för gammal, vad kan min pojk då vara? För inget jobb får heller han, därför kräver vi idag. Vi tar viska skatten, tänka på, bort med moms på maten.